med snur och sväck för lysa allt med ser. Ett tåg och som sank ner. Om vi ska fatta vad som faktiskt sker. Som om en långt av steg. Säg mig hur går man när mörker sänkes över jorden. Säg hur går man, hur ska man dra? Säg mig hur går man när av kullen sätter sig som is i kroppen. Kan jag göra mig då? Jeg kjente jo at jeg ble litt nervøs, for det er liksom stundens alvor plutselig. Men så var det herlig å få gjort den, og fint å få formidlet litt som krever noe av en. Du synger jo så fantastisk fint, altså. Hjertelig takk. Så tusen takk. Det er en viktig sang. Mm. Ja.